Det är en högtidlig stämning här i konserthuset i Stockholm och i Norge i Oslos rådhus. På den här dagen i mer än 100 år har finklädda, förväntansfulla människor samlats. I hem runt om i Sverige tittar många andra på vad som händer på TV. Vad är det som händer? Det är den 10 december, Nobeldagen, och årets Nobelpriser delas ut. Shh. Oj. Vanligtvis ges ett Nobelpris till någon som har arbetat i många år, utfört viktig forskning, gjort upptäckter eller skrivit massor av böcker. Den äldsta som fått ett Nobelpris var 90 år gammal, men den yngsta, Malala Yousafzai, var bara 17. Priserna delas ut i 5 kategorier: fysik, kemi, fysiologi eller medicin, litteratur och fredsarbete. Fredspriset är det som delas ut i Norge. Det finns också ett sjätte pris, ett ekonomipris, men det var inte med från början. Själva priset består av en guldmedalj, ett diplom och en stor summa pengar. Vem som ska få Nobelpris beslutas av antingen Kungliga Vetenskapsakademin, Nobelförsamlingen vid Karolinska institutet eller Svenska akademin. I Norge är det Nobelkommittén som utser vinnarna, pristagarna. Pristagarna kommer från hela världen för att ta emot sitt pris som delas ut av den svenska statschefen. När pristagarna är i Sverige besöker de ofta skolor och träffar elever. Flera skolor har också en egen Nobelprisutdelning. Då delas det ut priser i vänskap, bästa berättelse eller något annat som förtjänar uppmärksamhet. Eleverna är också finklädda och det serveras ofta extra fin mat. Hoppsan. Nobel då? Vem är det? Jo, Alfred Nobel var en svensk uppfinnare. Han tjänade mycket pengar på att ha uppfunnit dynamiten. I sitt testamente gav han bort mycket av sin förmögenhet och ville att den skulle användas till priser som skulle ges till den som under det förlupne året hafa gjort mänskligheten den största nytta. Efter prisutdelningen är det fest i Stockholms stadshus. Eftersom det ska vara lite extra fint är den svenska kungafamiljen hedersgäster. Middagen, med en hemlig meny, serveras i blåhallen, som inte alls är blå. Pristagarna håller roliga tal och alltihop avslutas med dans i gyllene salen, som är gyllene. Det här är festernas fest. Om du vill gå på Nobelfesten, studera på universitet. För då finns ett särskilt lotteri bara för universitetsstudenter. Det är ändå ganska dyrt, men om du ser till att få ett eget Nobelpris en vacker dag. Shh.